Bobby. Sakaguchi again. Lauder. Skönt fullsam. Samushima. Ett avig ytterback som gör det väldigt stabilt. Både bakåt och fram. Garifekes. Lauder. In mot Grings. Kumagai får undan bollen igen. Nu är det kontringsläge. Ryan Bobby. Inka Grings nu då. Halvvolley över. Lite för snabb i beslutet där. I alla fall med skottet. Ja, ingen bra. En minut kvar den första halvleken, samtidigt som vi hör i alla fall i mina lurar då. En helikopter över arenan. Himla djup, himla surrande. Kim Kolig ut efter 5 minuter. Nu är knäskada. Lauder. Schmitz. Tuffa tag mot Schmitz fötter där. Kliver undan i alla fall. Batusia kan slå vänster på Behringer. Ja, de går i mitten. Och gör det väldigt bra Batusia. Och Grings får ingen frispark. Ja, han ska ha det. Blir av med byxorna väldigt grann. Ja, det är ju en knuffel armbåge för att störa i den situationen. Kanske ändå inte. Det är en liten knuff, men... Ja, jag vet vad jag tycker, men det är du som är expert, så du får tycka. Ja, då, nej, då, det... jag tycker den passningen går inte på om man har rätt att trycka ifrån lite grann. Jag tycker domaren gör rätt. Jag ändrar mig. Kim Kolig ser inte bra ut. Nej, det här... Slutspelet i det här mästerskapet, tror jag. Det kan vara över. Det kan vara över. Vi får väl se. Ja, det är över, Kristiansson. Det är över. Dr. Komark har talat. Han har känt på de där skadorna tidigare. Och det är ju tråkiga besked vi får. Men vi får se vad Tyskland kan göra. De har problem. De har stora problem mot Japan efter en halvlek. 0-0 är i Wolfsburg. Vi tar en kortare paus strax tillbaka. Det är lite grann vad som håller på att hända i Wolfsburg. Även om det är 0-0. Men det är Tyskland mot Japan. Första halvleken alltså. Och några målchanser som vi ändå fått se, och vi har fått uppleva en skada också på Kim Kolig. Och det är klart att det är inte bra med en sån viktig spelare på mitten som inte kan spela. Och Pontus Susano, hon kliv av här, kan vara borta. Hon är här borta resten av er. Ja, alltså... Ja, det är svårt att vara doktor från 100 meter, men jag har ju åkt på en hel del knäskador själv. Och det enda, antingen så är det här riktigt allvarligt eftersom hon har fått en blödning in i knät. Det kan också... Det positiva kan vara att man bandagerar ju så otroligt hårt för att det inte ska bli någon mer blodutgjutelse. Och det gör ju att man ser ju helt invalidiserad ut när man går med det hårda trycket. Det är den glada nyheten i så fall, ifall det skulle vara någonting. Men jag tror ändå åker du på den typen av smäll i den här